Glimtsports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Eldialog. KMS El. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Folkets Hus Skoghall. Hockeytown. Och Autohallen Husbilar. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt TV och Glimt Sports hockeymagasin härifrån Lexushallen på Rånggatan i Karlstad. Och jag som hälsar er välkommen till Lennart Eriksson. Och som vanligt har jag två experter och vi börjar med Thomas Rundqvist. Välkommen. Tack så du ha. Roger Johansson, välkommen. Tack allas. Grabbar, mycket hockey nu och det börjar kännas att det börjar bli jobbigt på en del ställen nu. Ja, nej, men så är det. Det börjar dra ihop sig. Det kommer att gå fort till slutspel. Och är det de ska möta varandra en gång till tror jag innan. Och sen är det dags för stora allvaret. Ragge? Ja, sen har vi ju deadline för övergångar 15 februari. Va? Så att det kommer vara namn som cirkulerar. Spelare, tränare hela tiden. Så att en rolig tid. Vi rullar igång direkt här med lag 14, Leksand. Jag tippar om 13. Jag såg någonstans att man har vunnit 10 av 38 matcher. Det innebär att man har förlorat några matcher i veckan. Melin pratar om att jag kan sluta och de här bästa spelarna fortfarande inte kliver fram ordentligt. Leksand, Thomas. Det är ett lag som inte riktigt är i harmoni, helt klart. De förlorar, de vinner någon match och hoppas att de ska vara på gång, men nej. De får inte till det. Sen är det ju aldrig bra det här när det blir oroligt runt omkring med att tränare som vill han vara där eller inte och nyckelspelare som spelar någon match och så är de skadade två och några nyckelspelare som inte levererar och sådär. Så att de kommer att få jättesvårt att hamna på någon annan tabellplacering. Ragge, Leksand? Nej, de kommer hamna där nere. Ingen snack om saken. Helt okej. Okay. Stundtals i matcherna tycker jag, men man faller sen igenom och sen det vi har pratat om tidigare, de här äldre killarna har skrivit långa, långa kontrakt, de har inte alls levererat va? Och klart, då blir det fel. Det blir någonstans. En börda. Det blir ju en börda va? Och vissa av dem sitter ju på 3 år till efter det här va? Så att ja, de kanske skulle behöva trada bort någon av de här killarna innan 15 för att få en annan hierarki i laget kanske. Mm. Det tror ni blir kvar där nere. 13 Oskarshamn, tippar jag 14. Lite liknande där också. Vår vän Thomas Fröberg har ju klev in här och det har varit det har hänt grejer och Ålen försvinner här nu. Det är spelare som säger att ja, men vi är på hans sida. Det känns konstigt. Klubben först alltid ska det vara. Och det är lite krångligt där nere nu också, Oskarshamn. Ja, det är det ju. Och det... Jag tycker väl ändå att de har gjort det väldigt bra. De är ju faktiskt med och slåss runt sträckor där nere. Och det var väl inte många som trodde som nykomlingar och med ett väldigt orutinerat lag på den här nivån. Men nej, det är tydligt något som inte är som det ska när det kommer in ny sportchef under säsongen och tränaren får gå nu. Och spelare som uttalar sig i media och så vidare. Så att, det är aldrig bra. Ragge Oskarshamn. Jättepositiv överraskning måste jag säga. De har gjort det otroligt bra. Och många matcher är de riktigt jäkla bra också. Och spelar en bra ishockey. Så att det här är ju jätteolyckligt i det läget de ligger. De kämpar för varje poäng. När det är saker på sidan som ska störa det egentligen. Och nu tror jag de får jättesvårt att få ihop det igen. Att undvika att hamna näst sist. Framförallt när Linköping också börjar ta lite poäng. Så att vad som har hänt, det vet vi inte, men det är absolut inte bra. Va? Och så sent som häromdagen så ställer Ålund upp i en tv-sändning dagen efter han har lämnat. Va? Och normalt sett så gör man inte det. Va? Så att, det är någonting som pyr och det kommer pyra ett tag. Va? Så att, det är ingen lätt uppgift för Perra att få ordning på det där. 12 Linköping, jag tippar om 11. Det är... jättetuff inledning på säsongen här. Man har krigat, Bert Robertsson har verkligen fått vänt ut och in på det här laget och fick ju en bra förstärkning här på slutet. En gammal back som
på den nivån som man inte får tag i idag då. Men Linköping då, Ragge, vad tänker du där? Ja, men jag tror att de är jättenöjda om de undviker de två sista platserna efter den säsongen som har varit, när de gick då 10 matcher utan vinst och har inte spelat speciellt bra heller. Lyckas knyta ihop till några matcher här, va, och gjorde vad jag förstår en ganska bra match senast mot Skellefteå, men då räckte man inte riktigt till, så att kan de bara undvika kval så tror jag de är jättenöjda med. Brock Little har börjat röra på sig, men det räcker inte riktigt. Nej, han är ju ensam. Det verkar ju som att det är upp till honom varje match om de ska göra några mål överhuvudtaget, verkar det som. Men Junland är ju en kanonförstärkning naturligtvis, och kanske kan stabilisera försvaret lite grann. Och det kan ju kanske hjälpa målvakter och så också, jag vet inte. Men jag håller med Ragge där, de är nog ganska nöjda om de undviker de två sista platserna. Mm, då är vi överens där. Elva Brynäs tippar jag, nia, tuff start på året, Rudin, Skott, Danielsson, det är ju några av de här stjärnspelarna som har börjat röra på sig, men det är lite sent och det räcker inte, det måste fler med. Fick tyvärr en otäck skada här i helgen, hoppas det gick bra med Ersson där, men Brynäs för dig då, Thomas? De har väl levererat ungefär vad jag trodde från början, jag räknade inte med dem speciellt högt upp i tabellen, lite sämre resultat kanske än vad man hade trott, men jag tror inte att det är något större slutspelslag, utan de jag skulle tro att de är nog som Linköping ganska nöjda med om de slipper bli indragna i bottenstriden, och sen hoppas på att de kanske kan få spela ett play-in, men ja, de är nog där de ska vara. Ragge Brynäs? De gör en del bra matcher, men sen ramlar de tillbaka igen och spelar inte speciellt bra, va, utan det är ju samma där. Vi pratar Brook Little Linköping, det är Rudin och Skott i Brynäs om de ska vinna sina matcher. Så att toppen är bra, men lite för dålig bredd. Jag sa ju innan säsongen att man skulle spela offensivt och så satte väl kanske lite onödig press på sig själv då. Ja, och sen blev det ju tränarbyte där och man har ändrat om lite också, va, så att lite för mycket. Du blir kvar där nere någonstans? Ja, det tror jag. Jag tror inte de kommer hota att gå till play-in. Tia Växjö, det tippar jag femma. Det är ett av lagen som man hamnar mest fel på. Det har ju fyllt på med Koivisto och Mellart här under säsongen. Och får inte ihop ett riktigt ändå, försvarsspelet riktigt risigt. Det var sista matchen där, så har gjort ett mål och släppt in 10. Vad säger du där? Ja, för mig är det den stora besvikelsen så här långt. Jag hade nog trott att de skulle vara lite stabilare högre upp i tabellen. Jag vet inte riktigt vad det är som felar, men det kan ju vara så att laget och tränarkonstellationen har... De kanske har gjort sitt på något sätt, det samarbetet. Jag vet inte att det är dags att göra någonting annat, men... Nej, det är en besvikelse. Ragge Växjö? De gör ju ett par bra matcher och då tänker jag alla att nu är Växjö riktigt på gång, va? Men sen ramlar man tillbaka ganska snabbt och sen blev matchen efter det ännu sämre, va? Och nu sist 0-5 mot HV är ju inte alls godkänt i det läget man ligger av tabellen, så att nej, tveksamt. Sista året på Sam? Det är nog sista året, ja. De hamnar där någonstans runt play-in. Ja, de kommer väl säkert att få spela play-in, men jag tror inte att de är att räkna med när medaljerna ska delas ut. Nia Malmö, jag tippar om 8. Det är fortfarande Händemark som styr det där och en jättebra målvakt i Alsenfelt. Men annars ser det ut lågbudgetlag, krigar, och nu börjar det ju höras att Peter Andersson kanske är nöjd där nere också. Vad tänker du på Malmö? Jag tycker ändå när man ser de vissa matcher, de jobbar och sliter väldigt... Väldigt bra, har är svåra de att möta. Att vinna de kanske inte har de bästa spelarna kanske inte har det där lilla att avgöra matcherna. Så att, det är väl därför de ligger där de ligger. Har de haft några mer kvalitetsspelare så kanske de har legat mycket högre upp. För, de jobbar hårt, de jobbar väldigt hårt och är ganska svårspelta. Men det är samma där år efter år. Ett gäng matcher väldigt, väldigt bra. Och sen kan de förlora 4-5 på raken och jag vet inte varför. Thomas Malmö. Det är ju så att de måste få till, liksom, de vinner ju på hårt jobb och de vinner inte på att de spelar ut motståndarna och de får ingen sån där stor seger så att de liksom
skönt att få göra lite mål idag och så där, utan de gnetar på, men det blir väldigt jobbigt där i 52 omgångar och jag tror det är en väldigt smal trupp och Peter har gjort ett kanonjobb, men jag tror det är ungefär som i Växjö att han är nog, det samarbetet är nog färdigt nu på något sätt. Det krävs nog lite nytt blod där. Mm. Åtta Skellefteå, och jag tippar om 10, har varit som några andra lag runt om där. Man vinner några matcher och har några bra perioder. Var ju på väg tillbaka in i topp 6 och så tappar man det där igen och börjar förlora matcher. Så plockade isär Lindström Möller, satt ihop dem och gör vad de kan, men det räcker inte riktigt, Thomas. Nej, men det är, Skellefteå är ett sånt där lag som är lite, jag tror ingen vill möta dem sen när det drar ihop sig, för att de kan slå alla och de kan vinna med ganska stora siffror ibland. Och när allting faller på plats så spelar de en bländande hockey, och så då är det lite gamla Skellefteå med fart och fläkt och intensitet och bra powerplay och så vidare. Men förvånansvärt hur det liksom pendlar med hög högsta nivå men väldigt låg lägsta nivå också. Så att, ja, lite svårtippade. Skellefteå-laget. Nej, Oskar Möller måste vara frisk, och när han är frisk så levererar han alltid och gör lite mål, och då tar också Skellefteå poäng. När han har varit skadad nu som han var på slutet, då tar de inga poäng. Sen är det ju samma sak där, är målvakterna bra då, det behövs. För Skellefteå är inte så pass stabila. Målvakterna och Oskar Möller är viktigaste för dem. De är med här ungefär strax utanför topp 6. Ja, det tror jag. Ja, absolut, det tror jag också. Ja, Rögle 7a, jag tippar de 6a, är med i samma gäng där som Skellefteå, och några fler här. Såg oerhört bra ut, man har haft sina tider med mycket skador och man verkar ha hittat igen här. Det går lite fram och tillbaka på de här lagarna som ligger i mittfältet och strax över mittfältet. Ja, i sina bästa stunder så slår ju Rögle alla lagen, men sen ställer de till det lite och de är väldigt ojämna också, va? Och det är samma i matcherna. Långa stunder, fantastiskt bra. Så kontinuiteten finns inte där just nu, va? Men ja, det är lite matcher kvar och de söker säkert efter den. Mm, Rögle. Ja, de började ju väldigt bra. Man har haft en svacka nu, men de har också haft, som du sa, mycket skador. Det är svårt att hitta stabiliteten då när det är folk in och ut hela tiden. Och sen naturligtvis så kommer det en liten svacka kanske formmässigt, men får de alla spelare på benen och så tror jag att formen också kan stegras igen här på slutet. Så att, ja, jag tror att de kommer för att klättra än och falla i tabellen. Det är ni ganska överens. Ja. Sexa HV, jag tippar om 7a. Jag hade för någon vecka sedan här, några veckor sedan, så hade de en jättedålig svit och var på väg långt ner i tabellen. Och så flyttade man tillbaka igen och fick till Vinlias Andersson och fick lite ny energi utav det också. Nu är det ett gäng utav det som är svårbedömda. Det är sexa idag. Vad tänker du om HV, Thomas? Nej, de är, ska väl vara där ungefär, tycker jag. Runt det strecket där, topp 6. Är lite svårbedömda. De är också väldigt bra i sina bästa stunder, men gör en del matcher som man funderar lite grann på vad de håller på med. Lite ojämna så. Men nu börjar ju Törnberg och några till här göra mål. Så att, ja, det, men jag tror att de kommer att hamna där runt strecket när serien är färdigspelad. Var riktigt dåligt på att ta man vinnligt igen på slutet. Ja, men det är som, nu har vi pratat om en 5-6 lag här, ja, sista minuterna. Vi säger samma saker om alla lagen. Det, att, lag, det finns ingen stabilitet över tid. Bästa stunderna, jättebra. Och sen några matcher, de är inte påkopplade för 5 öre. Och man undrar varför, men det är väl så kanske SHL är idag. Kommer slåss om de här platserna runt strecket. Där, ja, och det tror jag. Ytterligare ett lag i där Örebro har 5a, jag tippar om 12a. Jag har haft en jättebra första del av säsongen och nu börjar det väl komma ikapp dem lite grann här också. Och förlora lite mer än vad de vinner då och har dålig form. Då. Vad tror du, det kommer de att hänga kvar bland topp 6, Ragge? Vad tänker du? Jag tror det. De har en sån bra målvakt som vissa matcher som står på huvudet. Och, sen har de i sina bästa stunder, de har skillade spelare, de har matchvinnare och de dagar de får ihop det så är de väldigt jobbiga att möta.
Och du såg vi inte senast här i Karlstad, men första 25-27 minuterna är de ju riktigt jäkla bra. Sedan händer någonting där de inte riktigt orkar, men i sina bästa stunder livsfarliga. Vad säger du, Örebro? Ja, för mig är Örebro den största, ett av de största överraskningarna i serien i år. Jag trodde inte på dem innan, men de spelar jäkla bra hockey när de får till det, så att säga. Det är väl ett av de lagen som man kan se att de har liksom förändrat sitt spel ganska rejält sen tidigare i år. Och spelar en frejdig hockey, snabba spelvändningar, de kör bra målvaktsspel. Så att, de har överraskat stort på mig, och jag tror att de kan vara en liten dark horse när det drar ihop sig. Mm. Plus också att de har ju inget att förlora. Nej, omgångar, de har inga krav på sig, utan allting de gör blir ju positivt i stort sett. Va? Och det är bra tryck på hockeyn där borta också. Ja, och då det är ju lite lättare att spela också när det bara går ut och köra än vissa andra lag, lite större klubbar som där de har högre krav på sig, som kanske inte ibland klarar av trycket. Så att just nu är det enkelt att spela i Örebro. Mm. Fyra Djurgården då, tippar jag fyra också. Var ju nere på 8-9 plats ett tag, fick in Dick Josefsson tillbaka och inne på spåret. Nu pratar folk om att de kan vinna till och med. Vad säger de om Djurgården där? Nej, de fick ju en väldigt besvärlig höst med skador och spelare som inte levererade. Men framförallt skadesidan var ju ett stort bekymmer för dem. Men så ser man ju då när Josefsson och sån här kommer tillbaka som ska leda laget, och när de börjar komma i form och Dick kanske blir bättre tränad och så vidare, så jag tror Djurgården kommer att bli att räkna med när det drar ihop sig. Jag tror inte att de vinner SM, men de kommer att ställa till det för många lag. Mm, högt axlarna lite där, Agge. Ja, men absolut. Och det som Thomas säger, och just de namnen Josefsson och Dick, det är ju klassspelare rakt igenom, och när de är bra då är Djurgården väldigt svårslagna. Och man kan säga vad man vill om Dick Axelsson, men wow. Härlig lirare. Ja, fantastiskt. Jag menar, det är en fröjd att bara sitta och titta på honom. Även i hans sämsta stunder så är det en fröjd. För det händer någonting runt honom hela tiden. Vad det nu än kan vara. Och det är positivt för sporten. Mm. Trea Frölunda. Jag tippar om etta också. Att lite tuffare perioder här. Men det är ju fortfarande Lars Lundqvist och de här Hjalmarsson och de bärande spelarna som tar tag i det här. Friberg. De har många bra stomspelare också som... ett bra byggt lag, men Frölunda har också varit lite upp och ner. Ja, vissa matcher är de otroligt bra, och framförallt vissa matcher mot Färjestad tycker jag de har varit snuskigt bra. Sedan kan man se dem en vanlig match någon annanstans ute i Sverige där ingen energi, ser ganska trötta och mätta ut. Va? Så att, men det är som vanligt, de tränar väldigt hårt den här perioden. De har ju också Champions Hockey League som de lägger energi på, så att de blir att räkna med, som om de blir 2, 3, 4, det spelar nog ingen roll. Frölunda? Ja, det är ju som vi brukar säga, man vinner och man förlorar med sina bästa spelare, och deras kärnspelare då, de levererar när det verkligen behövs, och när det är ett starkt motstånd, då kliver de fram och drar lasset som man kan förvänta sig. Sen när de tar lite ledigt någon kväll såklart, och då märks det, och man kanske torskar mot lag som man inte hade, eller som vi inte hade förväntat oss kanske. Men då ska man ju ha i åtanke också det här med Champions Hockey League och så vidare. Det är lite mer resor och det blir lite mer matcher och sådär, och de har ju gått ut med att de vill vinna det även i år, och det är klart att då försöker man väl att preparera laget också, eftersom det avgörandet kommer före SHL-avgörandet. Så att, jag är helt övertygad om att de kommer att vara en stark kandidat till att vinna alltihop. Ni är överens om att det är en av huvudutmanarna? Absolut. Mm. Vi är snart tillbaka. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Eldialog. KMS El. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Folkets Hus Skoghall. Hockeytown. Och Autohallen Husbilar.
Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Eldialog. KMS El. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Folkets Hus Skoghall. Hockeytown. Och Autohallen Husbilar. Ja, tillbaka igen här i Lexushallen, Ramgatan, Våxnäs, Karlstad. Och vi fortsätter här. Vi skulle komma till nummer 2 av Färjestad, men vi tar ettan Luleå före. För att Luleå är väl enda laget egentligen som inte har visat någon längre svacka och leder ju klart tabellen nu också. Gjorde sig av med Kovacs, fick in Komarek och Sveriges bästa tränare i Bulan. Han får dem att göra. Han var ju med och var nära att vinna SM-guld med Brynäs. Och före det och efter det så har det gått tungt för Brynäs. Luleå, favoriterna? Ja. För dagen? Jag tror det är några lag som kan i slutändan slå Luleå. Men så här långt fantastiskt bra. De jobbar tisdag, torsdag, lördag. Exakt likadant. På ett imponerande sätt. De tar aldrig ledigt. Så just nu, de är bäst och har varit bäst över tid, så att imponerad, men om det räcker till SM-guldet, inte säker på det. Mas. Otroligt imponerad måste jag säga av Luleå. De gnuggar på kväll efter kväll efter kväll, får de stryka en och har garanterat så vinner de nästa match. Jag tror stenhårt på dem, att de kommer att vara med i slutet. Två kanonmålvakter har man ju, en jättebra reservmålvakter. Ja, mycket bra målvaktsspel. Bra. Backar, bra få. Ja, det är ett bra lag. Ja, men de spelar ju ett lagspel över hela plan. Liksom. De spelar med 5 man försvarsspel, 5 man anfallsspel. Och Bulan tillåter väl inte att någon liksom faller utanför ramen, utan de gör det jättebra tycker jag. Och en sevärd hockey. Jag tycker att de kanske inte ska säga så, men de nästan värda att det är deras tur i år på något sätt, för de har byggt upp något väldigt bra här. Kommer spela hockey länge till våren? De kommer spela länge. Absolut. Kommer spela länge. Kommer vi till Färjestad här då på andra plats. Jag tippar om 3:a. Om man tittar ner mot 8:e lag där som är Skellefteå, det är ju inte så mycket skillnad, utan alla lagen har ju haft sina svackor här utav, och Färjestad har ju haft sina också här. Vad säger du om du börjar med dig, Ragge? Vad säger du om Färjestad? Skadan på Micke Lindqvist, den är tuff. En notorisk målskytt. Vi hade ett powerplay som var otroligt bra. Wiksten har gjort det helt okej och gjort det bra, men det är ändå en stor skillnad. Jag menar, när Linkan är på isen, då vet motståndarna om det. Då blir det ytor för några andra. Han gör mål på allt och ingenting, va? Så att den var tuff. Sen var det ju en radda matcher man inte kom upp riktigt i nivå, men det var 5 raka torsk, va? Men det var 4 av matcherna som bara var uddamålet och 2 tror jag var på sudden death. Det var väl nere i Jönköping som det fallerade i andra perioden, så att, men för deras räkning fick avsluta nu innan uppehållet med 2 segrar, tror jag var oerhört viktigt för dem. Och få lite arbetsro och det ena och det andra. Och sen är det spekulation om att spela hit och dit. Och får se vad som händer fram till 15:e. Thomas Färjestad? Ja, nej, man blir väl lite förvånad ibland att de får den där svackan i januari med så många torskar på raken. Och det är, som Ragge säger, Micke Lindqvist är ju ett stort avbräck. Det är ju en av seriens pålitligaste målskyttar, så att det är klart att det är ju. Sen är det väl lite andra frågetecken fortfarande tycker jag med försvarsspel och att det droppar in lite väl mycket mål ibland och det blir lite virrigt i egen zon. Men offensivt så är det ju inget snack utan att det är topplag. Sen tror jag att man måste kanske få igång en sån som Ryno istället för att ha honom utanför laget. Och är det några problem någonstans, reda ut det snabbt då liksom. Se till så att han är i fas när det drar ihop sig, för det blir en viktig spelare tror jag. Men det känns ju som marknaden är lite svår idag. Det gäller då klart laget alltså direkt till starten här i september, för det känns som att det finns inte så mycket att fylla på utav värde. Ser du det, Ragge?
Det är jättesvårt, det är likadant i alla ligorna, va? Och de tittar säkert både höger och vänster överallt för att hitta spelare. Dels kanske först och främst nu till 15:e, men sen inför kommande säsong också. Du vet ju inte, jag menar, nu har vi killar som har signat, men de har säkert några out i sina avtal också. Va? Så att även om Lillis har signat så är det inte alls säkert att han spelar här till hösten. Det är samma läge egentligen ändå. Det är samma läge ändå, va? Så att det är ju tufft då. Något som jag tycker är lite roligt dock, om vi tittar på alla lagen i SHL, så det är Färjestad har haft många spelare nu som är födda på 2000-talet, upp till 5 spelare vissa matcher, och det var länge sedan vi hade det. Sen kan det ha en effekt också att du, de här jämna tuffa matcherna, att du kanske förlorar lite oftare, men över tid så är det positivt, för det har inte varit så många unga killar på många år som har fått chansen att spela, och många gör det riktigt bra. Det jag pratar om, det här lag 2 här då, kanske fram till Skellefteå lag 8. Allihopa har ju haft sina förlustsviter här, men det Färjestad har sin förlustsvit här, det kommer ju lite grann i samband med att Lindqvist blev skadad då, så hände det ju ändå lite mer än vad det gjorde på de andra ställen. Jag tänker nu inför Leksandsmatchen när Pendeborn säger att nu har vi alla med utom Lindqvist då, som var skadad, och så skickar man upp 2 etablerade på läktaren, då har man ju inte alla med igen. Vad säger du där, Agge? Ja, men vad som sägs och vad de tänker in i ett ledarrum, det ska vi inte ens spekulera. Vi undrar vad som sägs i Leksand, vad har de sagt i Oskarshamn, så att det är ju ingen mening att lägga någon energi på det. Men någonstans var det väl en markering också emot just de spelarna, men också mot gruppen, att ingen sitter säkert. Men under den här så kallade krisen som var då, så var det inte bara Linka som var borta. Lillis blev avstängd. Ja. Ejdsell skadad. Såklart, det är tufft när ettan, tvåan, trean är borta samtidigt. Ta bort Lars Hjalmarsson och Joel Lundqvist. Vad händer då, va? Så att den var tuff. Så jag säger återigen, jag är tjatig, men senaste matcherna otroligt viktiga för klubben. Och väldigt imponerande sista 30 mot Örebro. Där tyckte man var tillbaka, man fick längre anfall, man vågade spela lite mer och körde slut på Örebro helt enkelt. Nyttigt, viktigt inför uppehållet. Jag tänkte peka med hela handen där, det var en riktig markering där med Ryn och Olofsson. Ja, det var det, men som jag hävdar ju ändå att du måste ju, återigen, du vinner och du förlorar med dina bästa spelare, och jag tror att de spelarna kommer att bli jätteviktiga i slutspelet, och reda ut eventuella problem snabbt, men se till så att de är i fas. Det går inte att gå in i ett slutspel sen och att det inte känns bra och du fortfarande laborerar med laget, utan då måste ju allting vara klart, för då när det väl bränner till sen, då är det vinna eller förlora varje omgång i stort sett. Vi är ju lite grann Vikegård och experterna lite grann när vi fick möjlighet att till och med inte gissa på fjärdekedjan i Färjestad ordentligt. Ja, alltså jag tror ju att Olofsson och Ryn, om man ska vara ärlig, har större möjlighet att göra skillnad i matcherna än kanske de sista rekryteringarna här i dagsläget i alla fall. Men de blir också sågade. Ja. De åkte ju med den här svängen. Jo, men alltså det är ju inte deras fel. Nej. Utan det är ju Men jag tror för deras egen skull, se till att spela ihop lagen nu och få alla i fasen. Det ska ju inte vara så heller att så fort någon inte... alla spelare, det är människor vi pratar om, kött och blod, de kanske har små skavanker, det kanske har hänt något utanför plan som påverkar deras fokus eller vad det nu kan vara, inte vet jag. Så fort man inte levererar så ska man inte börja titta på nya spelare heller, utan att han ska bort in med ny. Det är inte alltid det lösningen, utan det kanske går att hitta en lösning med det man har också. Men jag tycker det har varit en så lugn resa under vintern trots allt. Färjestad spelar bra och hittar vägar att vinna hela tiden, och så förlorar man 4-5 och så gungar hela havet. Det tyckte jag, det gick för fort tyckte jag. Ja, men för trots allt, lag har ju inte varit dåligt under vintern. Nej, men det är höga krav, det är det som jag säger. Och vissa killar kanske som inte har varit här så länge i föreningen kanske känner de här kraven. Hur det är? För så är det en stor klubb. Och man har gått ut att man ska vinna SM-guld och klart att... Ja, det blir en annan... Precis, det är annat innanför väggarna. Mm. Då är det kanske lite lättare att komma till träningen i Örebro. Mm. Målvaktssidan, Alvid Dahlgren känns etta. Marcus Svensson som vi kanske behöver ha ett slutspel i och med att han har sin erfarenhet
fortfarande lite efter det. Kom in en match där och fick smaka på tufft nere i, ja det var nere i Jönköping där som han var inne, men vad säger du om målarsidan då, Ragge? Ja, men just nu så är det ju Arvid Holm som är klar i ettan och har ju stått de flesta matcherna också. Och blev lite orolig när jag såg Mackan i Jönköping. Han blev inte arg heller, som har haft ett temperament. Så att, men det är samma där, du måste ha två bra målvakter när du går in i ett slutspel. För det kommer bli så tajt. Ja, jag vill upp bägge på hög nivå igen. Mm, det är skönt att ha rollerna klara innan man går in också, Thomas. Jag ser. Det är skönt att ha rollerna på målvakten som etta tvåa. Ja, det är klart att en målvakt kommer väl inte kunna spela alla matcherna i ett slutspel. Utan det är nog skönt om man kan ha båda igång något sånär. Ja, men det vill ju ha rätt etta, va? Ja, det vill man ha. Och det krävs kanske. Holm är ju fortfarande en ung kille som förhoppningsvis utvecklas. Ja, han kanske slår igenom här, det vet vi inte. Det vet man inte. Lite oroväckande att han blir överspelad så pass ibland. Så att det är helt tomt bakom. Men det är ju sånt där som kommer kanske med erfarenhet och så också. Backsidan saknar de där riktiga topparna som förra året. Det märks lite grann faktiskt. Men har en bättre bredd kanske i år. Vad säger de backsidan? Ja, man bygger ju sitt spel på en stark offensiv och ibland så syns väl det kanske i det defensiva jobbet. Men ja, det är väl som du säger, en lite jämnare backsida. Det är väl ingen som sticker ut så kanske. Men det vill till att jag tror att de alla måste prestera på sitt max för att det ska bli riktigt bra. Säger du backsidan, Arge? Men det är klart att en Virtanen och Wikstrand saknar ju alla, va? Och just en sån här, vi pratar om att man förlorar lite match hit och dit. Och där tror jag Wikstrand saknas otroligt mycket med sitt lugn. Han var ganska cool. Han vågade hålla i pucken. Han vågade slå den där avgörande passning. Oavsett om de har förlorat en, tre eller fem matcher. Och sen det som Thomas säger. Ska vi gå långt så måste alla backarna upp en nivå till. Ingen snack om saken. Mm, men jag tänker om man har Wikstra Virtanen till exempel med, då kan man ju spela dem lite mer i vissa lägen. Ja, det blir lägen så. Och nu har man ju spelat vissa kanske lite mer då. Men det är inte så lätt om du inte har det i dig att lyfta 22-24 minuter. Jag menar, i fjol så var ju Wikstra och Virtanen uppe på 26-27-28 minuter. Typen Erik Gustafsson. Och han har vi inte just nu i laget, va? Så att... Men så är det. Du har det, vad du har då, och då försöker jag bästa av situationen och höja dem som finns. Forwardsidan, vi hade det senaste beräknet, hade vi fyra spelare och 10 första i poängligan. Det har inte hänt på sen Hedenhös nästan, har på sig. Men nu har vi kvar några stycken fortfarande. Marcus Nilsson, suverän. Åslund och Ejtsell var ju borta någon match, men producerade framförallt. Åslund har ju varit glödhet på slut. Men vad säger du forwardsidan, Ragge? Nej, jag säger så att som Thomas säger, du vinner och du förlorar med dina bästa spelare. Så att Rydahl, Lillis och Åsa Ejdsell, de måste vara bra varje kväll. För så tuff är ligan idag, va? Så att du vinner och du förlorar med dina bästa spelare. Så de måste leverera och vara friska för att täcka upp att inte Linkan är med. För han saknas oerhört. Ja, nej, jag håller med Ragge, och forwardsidan är ju stark, och det offensiva spelet i sina bästa stunder är ju fantastiskt bra. Så att, men det blir en annan hockey i slutspel, och det blir ofta andra spelare som fäller avgörandet i matcherna än de man är van att se kanske. Men det är klart att powerplay är ju superviktigt när det drar ihop sig sen. Och där ser det ju bra ut, så att det finns väl mycket som talar för också. Linus Johansson, han har ju blivit bättre och bättre. Ja. Det blev han förra år också, men nu kom lagen svacka, men han driver på. Han har ju Rydahl i rygg då, och sen resten på där. Alltså, det är bra forward. Ja, absolut. Nej, men Rydahl och Linus, de är ju sådana spelare som går i... Ja, och de går i all trafik liksom. De är oömma och de bereder plats för sina kedjekamrater och så vidare. Och det är den typen av spelare som blir oerhört viktiga sen när det drar ihop sig. Mm. Vad säger du inför fortsättningen här då? Vad tänker du, Ragge? Forwardsidan? Hela laget? Att alla får vara friska tror jag är nyckeln i Färjestad. Så att det inte blir att någon toppspelare försvinner. Då kan vi bli sårbara, tror jag.
Och sen intressant att se vad händer med Ryno. Har man något i rockärmen att plocka fram? Ryno är ju en grymt bra passningsspelare då, och kan ju spela powerplay. Och, men nu var han ju på läktaren. Kanske inte funkar en 3-4, Thomas? Alltså jag tror ju att en sån spelare kan ta lite den rollen han får om han får rätt stöttning för det och att han köper det. Och sen kanske jag kan mycket väl se Ryno som center i en tredje line till exempel, att han tar det ansvaret och i powerplay. Det kan vara en perfekt lösning för hans del. Men det vill ju till att man liksom lyfter honom lite grann och så att han kommer igång där han har varit, för att det är klart att han så mycket tappar han inte så snabbt, utan han har ju kvaliteter som kommer att behövas. Viksten går in och rätt av där, gör ett bra jobb. Det är klart det är inte Lindqvist, men han har gjort det bra. Ja, jättebra. Så där, det finns ju ingenting att klaga på Donny Viksten som har skrivit nytt kontrakt, och han förtjänar ett nytt kontrakt, och han har gjort det bra i stort sett hela året. Så kul att han får chansen så högt upp i hierarkin. Men ändå inte Lindqvist. Inga ont om Daniel, men jag saknar Linkan oerhört mycket. Det kommer bli spännande på slutet. Färjestad är faktiskt med och utmanar här, även om det har varit lite tungt på slutet. De två vinsterna var jätteviktiga inför den här träningsveckan nu. Ja, men det är ju det som är så roligt. Vi sitter och pratar om nästan varenda lag, vad som händer. Och Wikegård sitter och sågar och den gör si och så. Va? Det är ju det som är så roligt med det här. Mm. Roger och Johansson, stort tack för att du har tid. Tackar. Thomas Rönnqvist, stort tack. Tack. Och till den andra, ni fortsätter väl att se på Glimt TV här. Du följer oss på sociala medier, Facebook, Instagram, och vi har ju vår playkanal glimt.tv i alla lägen, dygnet runt, 24 timmar om dygnet. Glimt.tv, våran playkanal. Ha en bra dag. Tack. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Eldialog. KMS El. Elektra Lindblad. Stena Recycling. Byggakustik. Folkets Hus Skoghall. Hockeytown. Och Autohallen Husbilar.